Titta fint röret. Titta fint röret. Ja, duktig tjej. Vad duktig du är. Vad duktig du är. Jätteduktig. Vad duktig du är. Vill du ha godis? Ta godis där. Duktig tjej. Duktig tjej. Vad duktig du är. Så duktig. Så duktig. Bra. Duktig tjej. Vad duktig du är. Oj, vad mycket godis jag har här inne. Kolla vad godis. Kolla vad mycket godis. Vad duktig du är. Vilken duktig tjej du är. Bra. Vad duktig du är. Vad duktig du är. Det var bra. Det var bra. Ta den där. Nu är det slut. Oj. Bra. Duktig tjej. Duktig du är. Ja, och lite godis till det. Bra. Ja, vad var det då? Vad var det då? Hittade du en massa godsaker där inne? Bra Agnes, så duktig du är. Jättebra. Vad duktig du är. Så duktig tjej. Vad duktig du är. Vad hittade du där inne då? Vad hittade du där? Ja, vad duktig du är. En sån duktig tjej. Oj, vilket fint rör du har då. Vilket fint rör du har. Duktig du är, tjejen. Bra. Kolla. Agnes. Kom. Agnes. Bra. Vad duktig tjej. Bra.